God morgon och välkommen till dagens vlogg. Idag ser det 20 december. Så jag vill bara berätta att det här är sista natten så vi är i Malaysia imorgon och vi flyger vidare till Vietnam. Och där kommer det lite mer strandliv och så. Och då kommer vi bo på hotell när jag bor på Airbnb. Och på hotellet så är det sämre wifi än vad det är på Airbnb. Så jag bara säger att jag väntar liksom inte så här regelbundet upp uploading för vloggarna. Nu har jag ett skitbra wifi här. Det tar bara 20 minuter att ladda upp och jag kan leda upp hela tiden. Men förväntar liksom inte. Jag har lite återseende med hur det går. Du kan lägga ut saker på din story så. Vi har lägger inte upp sånt med min story. För att jag liksom... Dina kompisar inte kollar på mina vloggar. Jo, många kompisar kollar på mina vloggar, men det finns många som inte gör. Alltså många bekanta. Det känns istället att jag lägger upp min story och bara... Vi blir lite sent idag, men kom tillbaka om några timmar. Alltså det blir lite konstigt. Sånt lägger inte upp med min story. Men ja, så att ni vet att... Ha lite överseende med kommande vloggar. Den här vloggen kommer jag lägga, liksom, lägga upp lite tidigare innan vi åker. Men sen kommer jag... Ja. Ni kommer märka. Jag kommer göra mitt bästa i alla fall. Och så lite över på det. Ut och köra på motorvägen och titta vad vi ser. Ikea. Är vi världens högsta flaggstång? Och det var här som den malaysiska flaggan hissades för första gången 1957 när de blev självständiga från Storbritannien. Då ingick också Singapore. Do you like to take a picture of it? Yeah, absolutely. Okay, thank you. Tack, jag ska ju vara med. Det är bra. Vad har du gjort då? Thank you. Jag tror att vi skulle fota dem. Det var ju, vi har tagit bilden i Indien typ. Wow. Var det något mer du ville säga? Ja, att då när Malaysia blev självständigt, då var faktiskt Singapore en del av Malaysia. De bröt sig loss och blev självständiga. Det låg också bilden. Jag tycker att vi är så långa. Gallery. Det är som en utställning om KL. Det kostar 10 att gå in, men då får man 5 kronor, 5 ringer tillbaka som en voucher som man kan handla kaffe för och sådär. Ja, okej. Okay. Ja. KL är alltså Kuala Lumpur, alltså huvudstaden. Finns det inget med? Det här var ju fint fixat ändå. Här har vi alla byggnader. Stora fina. Hur mycket nu? 630 meter. Här någonstans bor vi. Här någonstans bor vi. Vadå? Mellan Touring Towers den. Ja, de har bara satt upp massa hus på rad för att de har inte med geografin att göra. Jo, men det ser ganska rimligt ut. Jag tror inte. Det ska jag göra. Vad jävlar. Här har vi nu. Nu ska vi lite fika här och så 20 kronor gå in. Man fick 10 kronor bara att köpa lite fika för att ta lite små fika, lite kaffe och sånt. Inte tillräckligt, det går bara att prova smuffin säger jag. Smaka på
är stolt över dig, Pontus. Vi har nu lämnat den berömda flaggstången och är nu på G mot en shoppingmall och AC känns väldigt lovande. Det är också jävla varmt att gå så 3 kilometer, så jag och Emilia har blött oss i Fontana. Ja, vi var i Fontana, det är såhär småsjö. Och tar vatten. Det är så varmt. Oh, nice. Nu är det väldigt varmt. Men det är såhär alltid asigt bara färg. Ja, så vi längtar till Asien, men nu så är det för varmt. De ska tydligen gå in i moskén, men jag och Emilia faller inte klipp på så det är så jävla varmt. Så de ska gå in själva. Snyggt där! Det är ju definitionen av brödluvan. Nej hörni, max 10 minuter, så vi är fan... Ja, då får ni får gå in på Burger King här bredvid och bli kalla. Okej, ja, vi har gått till BK och hänger lite med AC'n. Du får inte lära dig något om islam då. Få dåliga betyg, på ingen framtid, ingen jobb. Ja, jag har redan läst klart geografi. Om du inte går in hit så alltså, kommer du inte. Alltså, gå till mormor med lite vin! Så vi sitter i en skön soffa med AC på en bank. Jag är asnöjd. Ja, hon bara, men vi gick inte någonting. Och då vi bara, nej du behöver sitta. Och så fick vi sitta här och så chilla. Jättenice. Förbeställer någon liten ny elbil som kommer upp 2019. Vi kommer ju bara elsaker hemma snart som vi fortsätter det här spåret. Ska vi köpa elsaker? Vi kan ha en elhusbil också. Jag förstod där. Vad förstod du? Jag vill köpa elsaker. Måste man betala? Jag ska betala. Är det värt 1500 kronor bara på en förbeställning? Ja. Just, vi kollade på restaurang, regnet kom och vi var hungriga, så nu sitter vi här istället. Var är varm? Gud! Var den god? Ja, men alltså, tänk vad det går också. Tänk på annat liksom, sitt man tar så blir det olika så här, temperaturer. Jaha, säg. Ibland känner jag att det är varmt här ute. Ibland är det kallt som blir varmt, men det var jättegod. Här är min mat, jag har inte tagit in nudlar med någon dry chicken. Hoppas att det här är gott. Det regnar. Ja, om jag kommer hem helt blek allihopa, då vet vi varför. För det blir en sån här brutal skur om dagen. Det är helt sjukt. Här har vi dagens skur liksom. Nice. Så här, så att jag pratar telefon till min kamera. Det blir alldeles för mycket, alltså det regnade så mycket och kom in i vägen eller liksom. De håller på att boka en Uber upp liksom, till Malen nu. Efter väntat på 11 minuter till 20 minuter. Det är inte sluta för det slutar inte regna. Men då är jag ändå helt dyngsur. Alltså mina skor är helt genomblöta. Och jag också. Jag då stod och provade kläder, så tänkte jag köpa byxor. Alltså, fatan, jag tror att jag överdriver, men jag tycker inte att det är kul. Och så här har jag satt med på alla dessa aktiviteter hela dagen. Gått på museum, gått på en moské, gått på en kyrka, gått på en flaggsång. Allt det här, för jag hoppar på slutet och så bara blir det så här. Och jag tycker inte att det är kul. Då hoppar jag hellre i Singapore sen på slutet. Nu tycker jag man vill om det. Så jag är på väg hem med mig som på väg dit. Jag har precis laddat upp min vlogg, så ni kollar på den nu. Och har även bokat en Uber, men det kommer dröja ett tag tills den kommer. Ja, 16 minuter. Så att det är lite halvsegt. Sen står det här att det ska komma till lalala. Och sen 18, jag var på 20, jag fattar inte om man kan byta till 20, jag har försökt hur mycket som helst. Men
jag får gå till 18. Jag ska ta väg till shoppingmallen där min familj är nu. Det är tydligen såhär 10 våningar och skitnice och allt. Och nu är jag torr igen och på lite bättre. Oj. Lite bättre humör. Och så måste jag äta middag och allt också. Så att jag åker dit. Thank you. Bye bye. Nu är jag här med den enormt stora mallen. Berjaya Times Square. Alltså den är såhär 10 våningar. Det var helt sjukt. Lite kluvna, lite splittrade åsikter kring vad som ska äta middag någonstans. Så att jag och Emilia äter japansk sushi och min sen familj äter koreanskt eller något sånt där. Men jag ska inte vara med att äta från, ja jag vet inte. Så vi bestämde på sushi och hör ni med säkert att jag hatar julmusik. Ja, en dålig. Gör du också det? Ja. Alla min klass älskar jag bara. Och sen så är det typ såhär lite lampa som låter. Men jag tror att det låter på grund av musiken så vi ber dem stänga av julmusiken. Ja vi gör det. Så vi gör det när maten kommer, eller nu, eller? Nu! Can you please turn off the music? For music? Yeah. Snälla, vi ska inte. You can't! Okej, okay, vi kan för vi inte. Varför kan de inte det? Det är bara vi här, snälla, vi är galna. Så dåligt betyg kommer restaurangen få nu. Usch, usch, usch. Thank you. Vi är glada att vi vill shoppa lite men allt börjar stänga klockan 10 typ så att hemma i Sverige är öppet typ till 20 på liksom. Ja, de som är öppna längst, de är i stan på klockan 17 typ men bara på söndagar i alla fall. Så vi är ju glada att vi är öppet sent men det är lite segt, jag har ju inte shoppat någonting idag heller. Hej jag! Misslyckat. Det stod i video, mina julklappar 2017, tänkte såhär, gud vad är Pontus julklapp? Jag vet, han köper inte julklappar, he's a bad boy. Jag köpte mina kompisar. Jag köpte honom, han köpte inte till mig, så då sa jag till honom, jag bara, varför ska jag köpa julklappar till dig, men du köpte till mig? Han bara, vad vill du ha då? Jag bara, Taxi. Tre hämtningar mitt natten, för han är ju mobilen på helg och då festar man ju, så vill man ha hämtning på natten. Så när jag har fått tre hämtningar mitt natten och fem på dagen. Nu är vi hemma, klockan är 22.56, alltså är en typ 16 i Sverige. Och jag ska bara typ packa om min väska lite så att allt ligger snyggt. För imorgon åker vi till Vietnam. Och jag fixar det här bara samt att redigera och lägga upp den här vloggen nu. För att jag vet inte bra wifi kommer vara i Vietnam som jag sa tidigare under vloggen. Och därför vill jag lägga upp den här vloggen nu så jag inte har en vlogg som väntar. Utan ja, kan börja fräscht. Där vi kommer upp två videos idag. Men ja, nu då får jag nya kläder. Man köper tyvärr ingenting på den här malen. För fan ser inte jättebra. Men ja, jag hoppas om den här vloggen så hörs vi förhoppningsvis imorgon. Jag vet faktiskt inte, eller nej, gud imorgon hörs vi inte för imorgon, den här videon kommer upp imorgon egentligen. Men förhoppningsvis så hörs vi verkligen i övermorgon. Det återstår att se verkligen hur wifi det är. För att vi ska bo på hotell som sagt och då på hotell generellt så är det alltid sämre wifi än vad det är på lägenhet man hyr via Airbnb. Det är därför vi alltid hyr där för att man har ett större rum och man får bättre wifi så att det är alltid mer värt. Men jag hoppas att jag tror att det kommer funka men jag hoppas. Jag kan tyvärr inte lova det. Vi kommer vara i Vietnam först 3 dagar på ett ställe sen 4 dagar på ett ställe. Så jag hoppas att det är bra. Annars blir det lite jobbigt på min YouTube. Men ja, vet ni, jag hoppas om den här vloggen. Nu ska Emilia. Joshi! Goodbye! Vänta. Nu ska Emilia visa sina kläder för sin haul eller sin vlogg på story eller sådär. Så jag måste lägga på nu. Puss.